Ja, så om till få att börja på dysten som ditt attle få att få att må alldeles vad nej åt. Kan vara det som fick sig att något. Jag vet inte ta ut. Jag gick på alla samlande dysten då. Spelar vi alltså god det. Jag vet nog bollarna upp i höjden om Arnbjörn. Jag vet, jag vet nästa boll näst. Vi det är för god eller för vi det klarar oss. Så här stills med ditt Augustsher sidan helt för att lägga backa öliga längt med det där framför 1-0 för det kanske förlängt att det dras nu. Ja, kanske så vi vet vi backa och spela bara kontra. Men det är det bara. Och jag stannar nu och vet att jag var inte i finalen till väl en öliga tung känsla. Ja, man är så nära och lugga långt veck alltså. Rått.